Jag kommer alltså från industrin. Jag jobbar på ett företag som heter AstraTech. Som är då, det är inte AstraZeneca. Vi tillverkar inte piller, vi tillverkar saker som man kan ta och hålla i. Alltså medicinsk-teknisk hjälpmedel. Och vi har den fantastiska förmånen att jobba med produkter som faktiskt hjälper människor. Så vi har det som tema, livskvalitet som ledstjärna. Och vi jobbar med både med utveckling, produktion och marknadsföring, försäljning av de här produkterna. Och det är frågan hur vi ska då kunna fortsätta växa. Och det är lite roligt när den här första bilden är som jag kom till sen, där vi har, vilka krav vi har skulle man kunna sammanfatta här. Här handlar det om att ha en strategi för innovation, forskning, utbildning och infrastruktur. Det var precis de ord Kent använde som finns på den här listan. Ihop med att Evelinas, det ska vara ett häftigt ställe att bo på. Självklart är vår nyckel det att få kunna rekrytera arbetskraft. Jobba med forskningen, jobba med högskolorna här. Men det måste också vara ett spännande område. Göteborg som stad och region. Det är bara för att spegla den konkurrenssituation vi lever i, bara i Europa, där alla de här universiteten vill självklart attrahera de bästa studenterna. Och då gäller det att verkligen sticka ut, att vara bäst. Gunnar var inne på det här också med det här viktiga forskningsuniversiteten. Och det här tror jag vi kommer tillbaka till ett av de absolut största utmaningar vi har, både som region och som land. Om vi ska kunna fortsätta att expandera på det sätt som vi gjort och skapa nya industrier, nya företag. Det här med kluster, det är tillbaka till att skapa en kritisk massa. Och det har vi väldigt mycket, Kent var inne på det, inom det här med hälso- och sjukvård. Det finns väldigt mycket företag i den här regionen som skapar förutsättningar för att nya företag. Om du tar Nobel Biocare exempelvis som ju startade på mitten, det började tid på 80-talet med dentalimplantat. Där har det spunnits av ett antal företag, bland annat Cochlear som ni köper på vägen ut till flygplatsen. Som har 150 anställda och det finns ett par andra som har spunnit av där. Så det kommer ur de här också nya små företag som växer upp. Vi har faktiskt lättare att jobba med universitet och högskolor, inte minst i USA. Som är mycket mer intresserade, upplever vi, att ha ett samarbete med industrin. Säger man det ska vi också säga att det finns samarbete med på individnivå och avdelningsnivå som vi har ett otroligt bra samarbete. Vi har svårare när vi kommer upp till den högsta ledningen. Och det är väl, här tror jag vi har någonting som vi i Sverige måste fundera på. Det här att se industrin som en partner också för högskolan. Och som återigen amerikanerna är mycket bättre på att se en win-win-situation för bägge delar. Vi har då ett antal olika företag inom det här området som är väldigt stora. Som sagt, skapar en rörlighet som skapar en dynamik där också människor som jobbar ser att det finns andra företag att gå till. Det här är bara en kort lista på dem som är aktiva just nu. Och det är självklart AstraZeneca är den absolut största med sina 2300 forskare där borta. Nu tyvärr Nobel Biocare flyttar ut sin forskning, vilket jag, de är i och för sig en konkurrent till oss, men jag beklagar ur regionens synpunkt, för de kommer att flytta sin forskning till Schweiz och annat, vilket ur ett västsvenskt perspektiv då inte är speciellt lyckligt. Och som sagt, det var någon som jag tror jag hörde det på faktiskt förra veckan i samband med att man då annonserade att det är flyttningen av AstraZeneca site i Lund till Göteborg, någon där nere, som är oroliga just för forskningsmiljön generellt. För ska du ha en stark forskningsmiljö måste du också ha starka forskningsbolag. Du har det här oerhört intima samarbetet. Sjukvården prioriterar att skapa vård, det är sånt ekonomiskt tryck. Och det här tror jag att vi måste hitta en dialog där vi gemensamt hittar former för att få tillbaka fokus på forskning. Ett exempel är klinisk forskning, alltså när man testar nya metoder, nya läkemedel på patienter. Det är Sverige, skulle jag säga, ett egentligen idealland att driva det på. Vi är duktiga, vi är välorganiserade, vi är pålitliga, som någon var inne på. Vi har det även personnummer som gör att vi kan följa upp människor på ett sätt som många länder inte kan överhuvudtaget. Och det som görs blir nästan alltid väldigt hög kvalitet. Trots detta så tenderar de här att läggas utanför i Sverige då. Det är Östeuropa och Asien där de hamnar. Det har att göra med att avtalet tar för lång tid att få till. Det är för
trögt, som sagt, det blir för lite tid som läkare och tandläkare får jobba på det. Och det är brist på forskare. Och inom dentalområdet var Göteborg, och det var Göteborg specifikt, var absolut världsledande 20 år sedan. I alla sammanhang när jag gick på internationella kongresser så kom det upp forskning från Göteborg. Idag finns det, jag ska inte säga ingenting, men det är väldigt få som pratar om svensk dentalforskning. Och här har vi då egentligen två företag som har lagt grunden till den forskning som drivs här. Och då av olika skäl försvinner det här ut. Och jag tror, eller det här är lika mycket AstraZeneca som säger det här inom vår industri. Vi måste skapa nya världsstjärnor på den här forskningshimlen. Det är otroligt viktigt. Och här tror jag att regering och landsting måste då skapa förutsättningar för att läkare och tandläkare ska kunna ägna sig åt klinisk forskning. Det pågår initiativ inom det här området idag, bland annat i form av Gotia Forum då, som där industrin och företrädare för högskolor och region träffas för att driva det här. Men vad det handlar om, det är att få tillbaka unga människor in i forskningen. Och det är, om vi då återigen kan jämföra, ta USA som kanske som ligger topp på alla de här mätningarna. En sak som är typiskt i USA, det är ofta att forskarna har rätt till resultaten på något vis. De har bättre ekonomi under tiden de forskar. I Sverige får du göra på att säga, är du beredd, ska du gå in i en forskarutbildning så får du vara beredd att knapra rätt bra på plånboken under de här åren. Och det måste vi också fundera på, är det så vi vill ha det? Är det så vi skapar en framtid och nya företag, nya idéer? Det handlar om praktisk hjälp med boende, familj och annat. Och så då, som sagt, att vi måste se till att det skapas förutsättningar, nu pratar jag sjukvård eftersom det är vi om, inom sjukvården, att få ägna tid åt forskning, att inte bara alltid ska gå till patientbehandling. Och när vi pratar med våra anställda här ute så är det ett anledning är att det är finns för få direktförbindelser. En vild idé, kör förlängd fyran spårvagn från Mölndals centrum 1-2 kilometer till så det blir en direktlinje ut. Men här har vi självklart, här måste vi tillsammans med industrin och politiker jobba på det här för att vi skulle mycket hellre, som sagt, nu diskuteras att vi ska bygga ett parkeringshus för några 50-100 miljoner. Det vore mycket bättre, vi la de pengarna på investeringar i produktionen och hittade lösningar tillsammans med politikerna och fick det både ur miljösynpunkter och en massa andra synpunkter. Så här har vi ju någonting som är ett gemensamt problem att adressera. Och det här är ju en av de stora utmaningarna tycker jag för Göteborg som stad, om vi ska verkligen vara en global metropol, det är ju direktförbindelse till Landvetter. Nu vet jag att det pågår sitt hjärnan så har ju tankar här. Men högst upp på vår önskelista, det är en direktlinje till USA. Som sagt, jag var över i USA förra veckan och bland annat diskuterade. Och det första argument som kom upp mot Göteborg, det är brist på direktflyg från USA hit. Att man måste ha någon connection någonstans. Man tycker det är ett jättebekymmer. Vill vi locka folk att komma hit så är det jätteviktigt att Göteborg upplevs som ett häftigt ställe att bo på. Och det är en kombination av massa saker. Det är en kombination av musik, operan, kulturen, idrott och här. Här måste ju också industrin kanske ta en större roll än vad man gör exempelvis i Stockholm. Stockholm har ju, operan är ju, har ju regeringsstöd. Här måste vi finansiera på annat sätt. Det var någon som sa, tyckte jag var en bra kommentar. Idealiska stan, det är ju, och det är väl kanske lite grann det Evelina är inne på. Det ska vara en bra blandning av hippies och nördar. Har vi det, då har vi det idealiska stället. Och det är det här avslutningsbilden. Att det ska vara ett häftigt ställe. Och det här har internationellt genomslag som är helt makalöst. När vi som stad kan få, förutom att det är himla roligt att gå på dem, att jag är en Bruce Springsteen-fantast, så är det ett fantastiskt, när man är ute i världen, så det är faktum att de här stjärnorna kommer hit, Bruce Springsteen, YouTube, Madonna och allting, det sätter Göteborg på kartan. Så det är en otrolig del, viktig del, och som det också gör att Göteborg blir ett häftigt ställe att bo på.